Hallå du, man kul. Idag så åker vi till Falstebo och jag äter frukost här. Mycket håll i. Så, ja, men vi måste sticka nu, jag ska bara äta upp. Så vi syns sen. Yes, då åker vi ifrån vårt hus nu. Hej då, Billy. Ja, Kelly var hund då, för de som inte förstår det. Så, ja. Alltså det är fett tomt i bilen. Och öknar jag bakom mig. Så, men vi syns senare. Yes, då är vi i Falstebo och vi har varit här ett par timmar nu. Shit vad mycket mygg det är här på kvällen. Och jag går på stigen här på väg upp till havet. Så det är nästan som en sån här reklamfilm som man går upp och så liksom. Nästan, men ja nu. Här är så. Ja, vi kom precis vid bryggan. Ja, det gör vi alltid. Gör vi det? Ja, vi kommer alltid den här vägen. Herregud. Okej, jag har badat nu och jag trodde inte det, för att jag visste inte att vi hade med bakläder. Men jag kommer göra en volt, en sidvolt. Så får vi se hur bra det går. Vi ses i nästa video.